Are you jävligt rik? Well, technically, nah. Have you ever caught a good guy, like a real fool to me? Nah. Have you ever tried a disguise? Nah. All right, I can see that I will have to teach you how to be... Yanni. Now listen closely. Here's a little lesson in trickery. A day ain't night. This is going down in history. If you wanna be a villain number fame, you have to chase a superhero on the run. Just follow my moves and sneak around. Be careful not to make a 45,000. No, don't touch that. A day ain't night. Någon fuskar. Fy fan, kommer ni in där? Du är lite kaffig, jag min bajs. Jävla alkoholist. Vad var det du kastade? Jag ska göra kaos med honom. Nej, jättekul. Jag sjunger som en telefonsignal. Nu simmar du bild. Jag kör! Som en drake! Jag vet det där. Var du någonstans? Ja. Fågel! Fågel! Nej. Ja, inte nog. Häng med! Jag vet att jag stör, men han ska bli en knarkare. Skulle ni vilja ha ett rökförbud på skolorna? Nej! Jag är värsta level 175 000.